klart. Ett. Två. Kör. Från start ett SJ's Survivor. Galopperar, gör fyra Benskins. Ett SJ's Survivor, några längder ner till tre Ardis Dreamcatcher. Där som tredje två Lemon Drop Kid. Som fjärde tio Ola Earth. En bit ner i andra ser vi sex Las Galax. Har i sin rygg 11 Avanti Force. Ur den första svängen, ett SJ's Survivor leder 500 meter på kilometertiden, en 20,2. Med drygt två varv till mål, ett SJ's Survivor fortsatt några längder till, tre Ardis Dreamcatcher, två Lemon Drop Kid, invändigt som fyra, tio Ola Earth. En bit ner som första häst i andra spår, sex Las Galax. Har i sin rygg 11 Avanti Force, 50 inner, 9 Vipolry där som sexa på innen, 8 Spirit of Lime. En bit ner 12 Seb Keb som trea i andra spår bakom Seb Keb. 13 Pariturf SL på dennes insida, 7 Royal Albert Hall. Ledande 1 SJ Survivor har travat varvet på en 19,1. Följs av tre Ardis Dreamcatcher, två Lemon Drop Kid. En bit ner i andra sex Las Galax, 11 Avanti Force. Där invändigt 10 Ola Earth, 9 Vip Pålryd. Där som tre i andra spår 12 Seb Keb. Fjärde ytter 13 Paritur Fessel. Invändigt så avslutar 8 Spirit of Lime, 7 Royal Albert Hall. Inga rörelser i fältet, ekipagen med 1200 meter till mål. Då har vi galopp för tre Ardis Dreamcatcher. Ett SJ Survivor med några längder nu till andra hästen, två Lemon Drop Kid. Där i andra sex Las Galax, 11 Avanti Force stöter från kön. Det gör nu 12 Seb Keb.